och nu ser jag inte alls grönt. Nej, nej. Vad händer om man tar lite whisky på det då? Jag undrar om jag kommer dö. Vad händer med ljudet? Allting låter så jättehögt. Hello. Ja, ditt. Hello. Nej men ho ho ho. nej men tjena du. Och välkomna till ett nytt avsnitt här på RNG. Fy fan vad skoj. Nu är vi igång här igen. Med en ny heist här i GTA. Just det. Lite så här lagom efter nyår när vi bestämde oss för att vi inte skulle göra något mer olagligt. Mm. Hello people. I think you'll like this. It pays a lot, which is what you want. So there's this chemical laboratory called Humane Labs. Okay. Used to be run by Rashkovsky and Pavlov's pharma company. A few years ago, it was leased to a shadow company run in part by Don Percival. You guys know Don Percival? Well, he's a warmongering right-wing douche. Whatever. Point is, Percival is up to no good in that shithole. Nerve agents, we believe. At least, that's what the intel seems to suggest. What I got told on the street, and what my boss, who doesn't want you to know his name, will pay you to discover, because what... Don't worry about the why, just worry about the how. First, got a couple things to take care of. Get the Humane Labs key codes and the armored 4x4s, like the ones guarding the place. You'll do the key code exchange just off Elgin Avenue. You're gonna be meeting with somebody who's had a bit of trouble with the Bureau, so please use caution. One of you is gonna do the exchange, one of you is a bodyguard, and the other two are gonna be lookouts. The armored 4x4s belong to Meriwether Security Consulting, which belongs to Don Percival, who is running Humane Labs. You'll find the Meriwether insurgents on exercise at Davis Courts in Blaine County. All right, people, doesn't matter what order you do this in, just get it done. This will pay well. No questions asked. We never met. Hey. Då jävlar, nu kör vi. Okej. Difficulty hard. Heist clothing, playset outfits, camera look, jättefint så där. Ja, vi kör normal. Det låter bra. Nu jävlar. Gör vi. Jag känner att jag borde inte sitta mer framför datorn så länge i natt kanske. Är det så? Ja. Kanske varit uppe lite länge senaste nätterna. Ja. Okej, Rasmus, titta här borta. Kom. Okej, you're going for the codes. I'll tell my contact to be on Elgin Avenue. Ser du inte min tomtebil här? Jättefin. Ja, jag vet inte. Det är helt enkelt. Kanske, vi... kanske blir att man måste skjuta lite så jag tar upp tangentbordet nu. Gör så. Där är någon på taket. Ja, men det är någon satan från oss tror jag. Eller vart menar du? Taket. Jag bara... va? Ja, där uppe. Jag ser inte personen. You here for the access code? Humane Labs? All right.
When I get the all clear, we'll give you the codes. Can I get sign off? We need to be sure about that. That bank. That was you, right? Or someone associated to you? What you're getting into right now is a whole different ballgame, my friends. You got the go-ahead? We got it. Okay. The FIB, what are these clowns doing here? Shit! Aj, aj. Ska vi skjuta dem här nu, frågan? Jag tror det, ja. Ska vi. Nu jävlar. Okej. Kommer de bakåt på oss så skjuter jag. Jag håller här. Efter det är briefcase. Bak. Jag vet inte riktigt. Aja då. Aj, aj, aj. Jag tror dock att någon dog innan dig. Jag tror jag ska ta en liten shotka. Ta en jävla heavy shotgun, det är bra. Bra för hälsa. Men ditt lilla satan, för fan vad äcklig jag blir. Han lämnar. Jag tycker det är så jävla shit av dem. Det håller jag med om. Ja. Ja, det var allt för detta avsnittet och så får ni så bra. Hoppas på att alla inte ser alla grejer nästa gång. Vi får hoppas att de stannar kvar lite. Ja, ha det bra. Hej. Hej. Det där blir säkert jättebra, tror jag.